Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Varför långt är alltså då? Ja, det är det första som händer i travet tycker jag. Och det har blivit tradition och det märks ju på hur mycket folk det är. Du tycker om det är lite större dagarna och det här som du säger, det är ju startskottet för den större delen av säsongen. Ja, så är det ju. Och det finns säkert någon häst som kommer att vara med i några elitloppshelg. Kanske inte just i elitloppet, men i några ramlopp och sånt där. Så att, det är kvalitet rakt igenom tycker jag. Vad kommer det så att du på trav? Vi är här hela familjen därför att min pappa har fyllt 80 år. Så vi tänkte att det var en bra idé att gå på trav. Och han är varit väldigt travintresserad genom åren eller? Ja, lite lagom så. Inga hästmänniskor men tycker det är trevligt. Och det här utomhus och fint väder och lite ja, skön lukt. Aldrig fel, jättefint. Vad säger de löperna idag då? Ja, hittills så har det väl inte hänt så mycket. Tycker jag. Men det kommer väl att smälla fram på dagen. Det finns ju några lopp som jag tycker är väldigt öppna. Cyklar de långfredagsdrag då? Ja, men det är en trevlig grej tycker jag. Och det är skönt att det är en V75-omgång som börjar i tid. Vad kommer det att sätta på trav då? Ja, nej, det var nog kompisarna som skulle hit så vi följde med. Du sa till mig förr att jag har inte varit på trav någonting direkt. Nej, det är första gången. Vad tycker du då? Nej, det är trevligt. Det är trevligt. Alla åldrar också? Ja, alla åldrar. Långfredagstrav, tradition. Ja, men så är det. Det är många år på raken. Och det ska mycket till om man missar det, absolut. Vad är det som gör att du aldrig vill missa det här då? Nej, men det är ju ett travintresse i grunden om man säger. Sen så är det ju extra att vara på de här tillställningarna som unionstrav och framförallt långfredagstrav när det är mycket folk och en sån här dag när det är bra väder också. Då är det givet då här. Härligt väder och fin bana. Ja, jättebra. Det är upplagt för bra trav idag så det blir intressant. Banan ser ut att vara i bra författning idag. Ja, vi har lagt ner rätt mycket jobb med den här sista veckorna nu och det känns väldigt bra för dagen och ja, vi kan leverera en bana som för år sedan är väldigt bra faktiskt. Det har varit mycket de senaste åren med kärlossning och grejer. Ja, prata inte på det, det har varit mycket sånt men vi har bytt lite personal och lite annat så att det känns som att vi är på rätt väg förhoppningsvis. Idag ser han fin ut. Ja, idag är det bra. Vi måste till och med vattna banan idag så att det känns ju gott. Bra drag, fint väder, mycket folk. Ja, det här med långfredagstrav, det är ju kickoffen, det är starten när den börjar röra på sig i liten också. Ja, men så är det ju. De flesta hästar, och särskilt de bra, måste ju vinterträna. För det går inte att tävla 12 månader om året, precis som du inte kan spela hockey eller fotboll året runt. Alltså, utan du måste träna ner det lite för att utvecklas. Och nu någonstans runt påsk, så då är det dags för de stora kanonerna att visa sig. Det måste vara underbart för dig att se att det rör sig så mycket folk här. Ja, men jag tycker det är jätteroligt. Och särskilt att det är mycket unga människor och unga familjer som är här på långfredagen. Det är ju inte det vi är van i vardagen. Och det här är liksom, det har blivit en institution för folk i Karlstad och det är jätteroligt. Det är en av Karlstads tyngsta sporttraditioner, säger jag. För jag har varit med ett tag också. Ja, nej, men det är det. Den finns liksom i kalendern. Och det är ju en styrka att kunna ha ett arrangemang som alltid är på samma plats i kalendern. För då kan en bygga liksom sten för sten och få till något riktigt bra. De flesta är de tänker på påsk långfredagsdrag. Ja, så ska det vara. Då är jag nöjd. Vilken helig dag.
Om man jämför mot fjolåret så är det underbart idag. Vad säger du om travet här då, generellt i Värmland, du som har varit på, med så länge? Jo, jag tycker det är riktigt positivt faktiskt. En det är nu att det är lite dåligt med hästar i löpet, men det är ju vintern som gör så till. Det kommer nu och en sån här helig dag så ser den bara fram emot. Och Årjäng har ju premiär nästa söndag, så det ser vi fram emot. Du njuter nu när travsäsongen är igång? Ja, ja, men nu är det perfekt. Och det här är liksom kickoffen där när det är långfredagen? Ja, det är nu travsäsongen börjar. Det har ju varit så i många år nu att det är långfredagen som gäller. Och sen är det igång. Sen bara rullar det på med olympiatrav och elitlopp och hela vägen. Underbart. Ja, helt underbart. Och så är jag stora också i juli där då? Ja, ja, men det ser vi fram emot mycket. Ja, det är kanske det största mitt i sommaren här för värmlänningar då? Ja, det är det absolut. Vi får ju mellan 12 och 15 000 till Årjäng, det är helt otroligt, men så jag ser fram emot. Och du har precis vunnit? Ja, faktiskt. Fick in nummer 9 där. Det är inte bara för vinsten som du är här, utan det här är en tradition. Det är en mycket lång tradition, vi har varit här i 25 år. Jättetrevligt, måste jag säga. Du ser kalenderna, du vet att det är påsk och du vet att det är långfredagen. Det är någonting som du siktar på hela tiden. Ja, det är det. Det är långfredagen, den är ja, undanlagd för travet ett par timmar. Vad säger du om löpet varje år då? Ja, jag är inte så gör insatt då, men det ska bli roligt att få se lopp 6 och 7 på V75. Det ska bli roligt. Härligt. Det är fantastiskt att vi har sånt här veda och att så mycket folk har kommit hit. Det är magiskt och att solen skiner så här. Det är ju så många som liksom har det som tradition att nej, men långfredagstravet, då har det varit dåligt veda, men nej då, det är icke. Jag pratade just med en före dig här som hade varit här ja, 25 år minst, och det är tradition. Det är tradition. Det är ju lite som en, vad ska man, en hem, alltså påsken är ju lite som en hemvändare just här i Karlstad. Alltså hemvändare komma hit, och då är det att man invigar påsken här på långfredagstravet. Så att det är ju så kul att det faktiskt så många kommer hit i år. Bra sport också. Bra sport. Fantastiska hästar och aktiviteter runt om på arenan. Vi har Helmia och det är barnaktiviteter och många kuskar är här med grymma hästar. Ja, ni vill attrahera alla åldrar. Ja, men exakt. Alltså, det är ju viktigt att kunna att ha en arena som är öppen för alla, och det är ju många barnfamiljer här i påsk och travet. Jag tycker att vi behöver utveckla oss på den biten, att kunna vara en arena som ska locka många mer än bara de som är bara riktigt sportintresserade. Att det ska vara en, ja, jag vet inte, att alla ska känna sig välkomna hit. Solen skiner, någon grad kall kanske, men de flesta lerar. Ja, det gör det. Och när man står i solen så känns det som att det är nästan 20 grader varmt. Ja, det är en trevlig händelse. Ja, travhästar med travhästar, det är väl det där som har varit, ja, låg bra till hela livet tycker jag. Ja, det är en av deras stora intressen. Ja, jag har haft några andra travhästar, så jag har ju kört själv och haft licens också, så det är väl det intresset ligger där. Så det är inte så märkligt. Vad säger du den här dagen då? Perfekt. Bra med publik och bra med sol och allting, det är perfekt. Ja, då är Ekman, trav då? Ja, det är en fin strålande travdag. Långfredag och ledig från jobbet. Har du några vinnare? Nej, inte än, men det kommer. Quantana Mera. Okej. Vad tycker du om annars om långfredagstrav? Det är ju traditionellt. Det är trevligt, en folkfest och mycket folk. Framförallt nu i sån här dag, när det är soligt och fint. Det är inte vinsten kanske alla gånger som är viktigast. Det är viktigt att få komma ut lite. Det är roligt att komma ut och träffa lite folk. Och strålar samman lite med sådana som man inte sett på länge. Och Christer Bergqvist, långfredagstrav. Ja, det är spännande. Trevligt väder och så. Det blir fint. Är det en tradition? Ja, det finns ju lite travblod i släkten här, så det kan vi säga att det är. Vill du några pengar? Nej. Men trevligt är det. Ja, men absolut. Fint väder också. Ja, det är fantastiskt väder i år, så att det är klart man trivs. Brukar du vara på större travtävlingar här i Karlstad? Ja, spontant. Det är väl här en 3-4 gånger om året. Så att, men blir vädret bra så är man ju alltid här. Vad säger du om dagens då? Vad tror du? Har du någon vinnare? Eller?
Jag har faktiskt inte tittat någonting idag. Vi är ett gäng här som ska ta ut V75-man snart. Men jag är inte ansvarig, jag är bara med. Bara trivs. Har Magnus Moberg trav idag? Jajamän, alltid på långfredagen. Och vad är det som är speciellt då att du väljer långfredagsravet? Ja, vi är ett gäng varje år som börjar klockan 8 på morgonen i Deje. Och hur ser en sån dag ut? Ja, hittills har det bara varit förlust, men vi kör alltid samma häst, vinnareplats varje år, i varje lopp. Vad tycker du om arrangemangen då? Fantastiskt. Och mycket bättre än i fjol. Ja, bättre är viktigt. Mycket viktigt. Det är inte hos dig annars, menar jag. Jag tänker på Folkets hus Skogal. Ja, det är alltid bra, vet du. Fint väder alltid. Din relation till trav? Både och. Min farsa har alltid varit intresserad i hela hans liv, så jag är infödd dit. Men jag har totalt noll koll. Men jag tycker det är roligt att vara på såna här tillställningar när det är mycket folk. Du missar inte det här långfredagen och unionstrav och så? Nej, de vill jag jättegärna vara med på. Jag är lite sämre att gå på de här lite mindre travdagarna, men de här stora gillar jag. Och vad tycker du om sporten idag då? Vilket då? Sporten är ute på banan. Det ser ju jättebra ut, det är ju kanonväder, så jag vet inte vad jag ska svara om det, för om jag tittar på hästarna så kan jag tycka att en häst ser riktigt bra ut och så kommer den sist. Så, arrangemanget är ju kanon, jag vet inte hur många det är här, 5-6 tusen tror jag. Det är ju kanon. Börje Andersson, legendarisk tränare här från Värmland i fotboll, och trav också gillar du? Trav är jättekul. Hur länge sedan var det du började, har du alltid hållit på med trav? Nej, inte alltid, men jag började nog tidigt. 77 köpte jag min första andel i näst, som inte blev mätt. Och sen har du bara rullat på? Ja, jag har väl haft några års uppehåll då när det, fotbollen var som mest intensiv. Då hann den inte med i travet. Nu då, långfredag här, vad tänker du? Ja, det är en väldigt trevlig dag. Och fina hästar. Toppkusker är på Färjestad. Det är väldigt trevligt. Du njuter? Jag njuter väldigt. Ja, en jävla sportlegend här, Kjell Kruse. Du har med trav också. Ja, precis. Nej, vi har ju hästar hem. Vi har ju 7 hästar hem på gården. Då, så att, men det är mest nordsvenskar. Okej, okay, är det någon som är bra? Det är ju unga hästar. Den som vi har som helst nu är 2 år. Så att, om 2 år så kommer vi vara med här på långfredag. Och du, vi vet ju det här med sport. Där är Baltic bland annat. Du gjorde ett och annat mål där. Ja, jag hade väl mycket bra lagkamrater och det blir ju lättare då. Och sen så har det varit hockey och grejer och vd för Leksands IF. Vad känner du nu när det är Leksand, Mora? Ja, det är ju spännande, men det känns ändå som att jag tycker Mora, jag har sett bagmatcher på plats, så jag tycker Mora känns som att det blir tyngre och tyngre, så jag tror att det blir en väldigt tuff uppgift. Men i sådana där matcher så är det små marginaler som väger in, så att ja, det finns chanserna. Nu står det vad jag tyckte, för jag tycker också att det har tyngden när Mora och första matchen där då, som Leksand vinner. Det är ju en första match och det är alltid enklast då för det sämre laget att ta en första match. Ja, och så var det ju så att Leksand tycker jag pika lite då och spelade mycket bättre än vad de gjort tidigare. Och sen var det att Mora kände som att de var inte riktigt på tårna från början, men jag tror att de kommer att bli bättre och bättre hela tiden. Och då tror jag Leksand får det tufft, men ja, vi får se. Lite mer klass i Mora? Ja, det är ju som så när du är från SHL att lagen är ju lite bredare än vad Leksand är framförallt. Men sen så känns det också att det är lite tyngre som lag, och men det, ja, allt kan hända. Långfredagstrav då? Ja, det är ju jättehärligt. Det är ju som bara lite kallt där, men annars är det ju gött att se hästarna när de kommer ut nu. De är ju så väldigt fin nu under solsken och allting, så att nej, det är gött. Och nu kommer kanonerna ut då? Ja, det ska bli roligt att se. Och sen så tror jag att jag har varit så klart för mig på 7:an idag. Okej, har du någon vinnare som kan släppa? Nej, jag avslöjer inget. Alltså Hallqvist, har du testat trav också? Ja, nu har jag gjort det också. Det kändes väldigt... Vi gick fort. Och så fick man grus i mun. Det är väl någon slags bestående minne av det hela. Men tyvärr så på upploppet här så... Då galopperar ju min häst, vet du.
Drev du för hårt? Ja, tydligen. Jag blev liksom sugen på dänga Anders Olsson. För vi låg ju två länge. Han skulle galoppera, han fick jag ner till trav och då kom ju Christian Erfont förbi. Så jag kom sist då. Det är ingen bra start på travkarriären. Nej, jag tror den tog slut där. Vad har du annars för då? Relation till trav? Nej, jag har ju inte, alltså jag har aldrig varit på trav någon gång. Jag var här och hade Ladies Night i höstas och skulle då se min första travtävling. Men då ställdes det in för att det var så dålig bana. Så det blir bara Ladies Night och väldigt mycket underhållning för min del. Det är väl den relationen jag har. Jag hade ganska många snygga tjejer i min klass på högstadiet. Och de hade hästar, så då var vi, men då satt vi på hästarna och red barbacka, det var skitkul. Så att hästar, ganska lugn med, men det här med trav, det var ju häftigt att sitta bakom. Det, som sagt, det sprutar väldigt mycket grus. Jag tror nog du är en av de första i alla fall som kliver ut ur vinnarcirkeln med en gitarr bara. Ja, tyvärr så gick det ju lite dåligt. Han hade stått i kylan här och han var otroligt ostämd, så jag tog ett beslut efter halva låten att sluta spela, så fick Ida sjunga själv. Enklare med gitarrer ändå än med hästar. Ja, det har du rätt i. Men mitt i så är det ungefär samma sak. Då har man den häst man har eller den gitarr man har. Och nu stod jag med en väldigt ostämd gitarr och då, ja, då var det lika bra att sluta. Sånt är livet. Sånt är livet. Hur ofta är du på travet? Ja, inte så ofta nu för tiden. Det är det väl inte, men ett par gånger om året i alla fall. Det är ett hardcore-gäng här. Ja, jajamän. Vinner du något? Nej, inte än. Och du då, du brukar vara på trav eller? Inte mycket nu för tiden, men idag såklart. Vad kommer det så här? Jag tänker på långfredagstrav och så, det är lite speciellt. Ja, för att farsan är här. Och du är ofta på trav eller? När det sen är sådana här fina tillställningar, V75 och sånt, då är jag här. Vad tycker du då? Känns det bra idag? Ja, svår V75 gånger då tycker jag. Hitta inga riktiga spikar än, det är svårt tycker jag. Och hur tänker man då? Jag har ju fälla South In Fay då, i alla fall, men ja. Det är ju en bra spik annars, men jag har ju fälla. Och det är hemmalaget där Micke Andersson kör? Ja, jag vet. Men jag vill fälla idag ändå. Okej, och dig vet jag, du har varit mycket på trav genom åren. Jajamensan. Det är min grej. Vad säger de löpena som är idag? Tyvärr har jag inte köpt någon program än, så jag har ingen aning egentligen. Men ordnar vi sen. Jag går på brorsans program och sparar 15 kronor. För han spelar bort 3000, gör ingenting, men då sparar man in 50 kronor i alla fall. Har du någon vinnare? Robert Berg vinner första V7. Jag tar vi som ett löfte. 4:30 har jag åkt också. Och du är uppfödd också i travet? Har väl hållit på med trav ganska mycket, ja. När började du med travet? Ja, då var vi väl inte så gamla, varken jag eller brorsan. Men kan det ha varit en 5-7 år när vi satt och körde häst första gången då? Det här är en höjdpunkt det här dagarna. Ja, det här är ju riktigt bra. Har du någon vinnare? Självklart. Men det säger du inte? Jag kan göra det. Wollanfax vinner i Nordsvenska, Wegnell Memorial. Det kommer vi ihåg. Absolut. Ja, filmbesök. Petter Johansson, svensk travsport, sportchef, tillbaka på Färjestad. Ja, precis. Det är kul att vara tillbaka till gamla jaktmarken, man uttrycker det så. Jättefina tävlingar och fint väder, så att det är kanon. Ja, du har varit med och byggt någon sån här travfest här med långfredag. Ja, precis. Jag var sportchef och gjorde lite justeringen, bland annat Folke Hjalmarssons minneslopp då ändrade vi ju till 5-åriga ston, och det är väl kanske ett av dagens bästa lopp får jag väl säga då, så att det är kul att det fungerar. Annars då, hur ser du på travsporten? Det ser jättepositivt ut tycker jag rent allmänt i Sverige. Vi har ju det så kallade pokalåret nu då, så vi har höjt både prispengar till aktiva och försöker även ge pengar till banorna så att de kan bli bättre arrangörer och göra ett bättre koncept helt enkelt. Så att, det känns positivt tycker jag. Kul såna här dagar när ni får folket till banorna. Ja, nej, men så är det ju. Det här är ju en väldigt traditionsfylld dag som har hållit på länge då, och byggts upp väldigt starkt utav Färjestad. Så det här ska man ha all cred för. Och när vädret är med okej i alla fall får vi säga. För det är ju inte så med jättemånga plusgrader, men solen skiner och det är ju alltid positivt.
Vilka vinner de här största loppen av Folke Hjalmarssons då och hertigen av Värmland, prins Carl Philips lopp? Jag får nog passa på den frågan. Jag är alldeles för dålig tippare för dagen. Jag tycker däremot att det som är viktigt är ju framförallt att det blir schyssta race, och det brukar det bli, och det brukar bli bra prestationer också. Och jag vet ju även att en hel del av hästarna är nästintill lite elitloppsmässiga då, som brukar vara med i prins Carl Philip. I år har vi kanske ingen riktigt sån som sticker ut så starkt som det brukar göra, men det är ett jämnt och spännande lopp i alla fall. Här startar ju storloppssäsongen lite grann för i alla fall. För mig har det gjort det genom åren med många som har slagit igenom här då. Och sen så har du Olympiatrav och sen är det igång på riktigt. Jo, men så är det ju. Påsken är ju lite startskottet på säsongen. Nu kommer ju påsken lite halvtidigt får man säga då. Helst vill man ju ha någon vecka till in i april då, men det är ju oftast så är det ju, de börjar lufta de bästa hästarna och det är fina debutanter som kommer ut och sådär. Vad säger du om svensk travsport idag 2018? Ja, svensk travsport är ju väldigt stark och jättemycket fina hästar och väldigt fin sport. Roger här då, Roger Wallman, du är ju tränare, vad säger du? Nej, men det är samma som Örjan säger, att vi har en otrolig bredd på hästarna i Sverige. Det är helt säkert världens bästa hästar som går här. Så att, och också tränare, så det är väldigt svårt att hävda sig i konkurrens. Men ni två här, bägge två, har ju hängt kvar en hel länge på toppen. Är det svårt att hänga kvar där? Ja, det blir svårare och svårare. Det kommer ju yngre krafter från unnatid, så att det är klart det blir svårare och svårare. Men man får ju prova att förnya sig och tänka nya banor en annan också. Vad säger du då, Jan, som kusk då? Konkurrensen hårdare väl? Konkurrensen blir ju hårdare och hårdare hela tiden. Det blir det som det gäller, som sagt, att försöka hänga med och försöka bli lite bättre själv också vart efter tiden går, så att man hänger med i utvecklingen. Och ryggiga kontraster också. Jag vet ju, du har ju suttit upp bakom hästar och vunnit Prix d'Amérique och vunnit hur många stora lopp som helst i Sverige här, och sen så är det vanliga travdagar. Hur laddar du? Alltså det är varje lopp ett nytt lopp, och det går liksom inte, går inte att leva på gamla meriter innan det här, utan det är lite grann som de säger, att man är aldrig bättre än det sista loppet man körde, så att ja, det gäller att försöka göra det bästa av alla hästar man kör. Här i Karlstad är detta, det är ju startskottet för, det kanske är för hela Travsberge här nu i påsk här, med nu kommer de bästa hästarna ut. Ja, och det är ju varje år så är den bästa hästen börjar att ta ut i påsken, och det är roligt att man själv också har hästar som kan vara med, så att det är inspirerande. Har du någon för Elitloppet? Inte dags dato, men man kan ju alltid hoppas att någon slår ut i full blom i löpet av våren. Är det någon du kan nämna namn på? Nej, inte idag. Du då, Örjan, vad förväntar du dig av säsongen så här? Ja, jag har ju många intressanta hästar och hoppas att de får vara friska och prestera så bra som de kan göra om allt funkar. Så att, ja, det blir en spännande säsong. Och vinna Prix d'Amérique eller vinna Elitloppet, vad är störst? Jag tycker nog att det är lika stort. Innan jag hade vunnit något av dem så var det Elitloppet som var nummer ett på önskelistan. Och sen efter det hade vunnit det så... Då vill man väldigt gärna brinna Prix d'Amérique, så det, jag tycker att det, för mig känns det ungefär lika stort. Roger då som tränare? Nej, jag tycker att Elitlopp och Derby är det största. Sen, för jag är inte så upphängd på fransk travsport, men det är klart att får jag en chans så vill jag gärna vinna Prix d'Amérique också, så att det vill jag hänga högt. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören.